Jag ska cykla i 4 timmar för att bevisa att det går att träna bort sorg. Jag gör aldrig om det här. Och för att kunna göra det måste jag komma i toppform. Men jag har bara 2 veckor på mig. Tja! Hej! Salam! Jag heter Tan the Man. Jag är ute i regnet här och jag är lite nervös för jag ska på spinning idag. Och hoppas att jag kommer ett steg närmare Vasatrampet. Vi får se hur det går. Okej, det här började ju bra. Jag gick till fel gym. Och jag ska egentligen vara i Hötorget, men jag är vid Odenplan. Det här året började för mig med att min 4-åriga relation tog slut. Jag blev av med jobbet och jag var tvungen att säga upp min terapi för att jag hade inte råd längre. Och jag måste hitta ett sätt att komma framåt nu. Jag är trött på att gå runt i stan och börja gråta plötsligt, eller vara hemma, vika strumpor och börja gråta, diska och börja gråta. Jag måste göra någonting. När vi har varit och rört på oss och kommit tillbaka till samma situation så upplevs den inte lika jobbig. Och alla människor jag träffar säger rör på dig när du är ledsen, för det kommer hjälpa. Att röra på sig är lagligt knark. Alltså dels att man tänker på annat när man tränar. Det tömmer huvudet på ett väldigt skönt sätt. Någonting måste ju hända med alla känslorna. Idag var jag på ett spinningpass på gymmet och instruktören sa så här: om 2 veckor så har vi något som heter Vasaloppstrampet och det är 4 timmars spinning. Och när jag hörde det så kände jag på en gång att det här är något som jag aldrig skulle vilja göra. Helt ointresserad. Och så gick jag in i omklädningsrummet och killen som hade skåpet bredvid mig var lång och blond. Och så frågade jag honom tror du att det här Vasaloppstrampet är någonting som jag hade kunnat klara av som nybörjare? Och han var... nej, faktiskt inte. För mig tog det 20 spinningpass innan jag ens vågade anmäla mig. Och då tänkte jag, okej, challenge accepted. Jag ska klara det här på 10 spinningpass på 2 veckor. Och Vasaloppstrampet, det är på söndag om 2 veckor. Ett spinningpass är 45 minuter långt. Och om jag tar 6 spinningpass första veckan och 4 spinningpass andra veckan, då kommer jag vara i toppform för att klara 4 timmars spinning. Och om jag klarar Vasatrampet, då vet jag om det är så att man kan träna bort sorgen. Eller kan jag trampa bort tårarna? Och för att vara mitt första spinningpass så går det faktiskt väldigt bra för mig. Jag kör på och tar inte ut mig för mycket. Tror du att jag skulle kunna klara Vasatrampet? Ja, definitivt. Han är jättesnabb. Han orkar hela vägen. Bästa elever här. Och vad behöver jag göra för att klara? För att klara att dricka vatten. Jag är på väg till gymmet för att köra ett eget spinningpass på YouTube. För 2 år sedan så cyklade jag överallt. Alltså jag cyklade till jobbet, till stan för att träffa vänner, familj, till fester. Jag gick på spinningpass. Alltså jag var in shape. Mina lår var så här stora. Men nu har det varit vinter och jag har inte tränat på ett halvår. Så jag är lite osäker på om jag kommer klara det här Vasaloppstrampet. Jag vet inte hur mycket mer av det här jag klarar av. Är ni redo? Ja. Det går lite rätt motstånd. Tappa igång cyklarna. Skruva åt lapparna på styret. Håll era skosnören. Muta telefonerna. Och stäng upp handen om musiken är för hög. Nu kör vi igång. Så vad säger experterna? Jo, om man går in på 1177 eller vilken annan sajt som helst så stämmer det. Mår man dåligt så ska man röra på sig. Du kommer kunna stärka din mentala motståndskraft och du kommer kunna klara av motgångar bättre. Det är bra att motionera, det är bra med konditionsträning. Gör bara någonting. Och det kan ju lura hjärnan att det blir bättre eller du mår bättre. Att träna är ju det bästa knepet om man mår dåligt i sig själv. Forskning har visat att det här funkar. Jag litar väl på experterna, det är klart att det ligger mycket i det. Och idag är det avtackning på jobbet och om jag ska vara ärlig så känns det rätt jobbigt. All right, sista dagen på jobbet och jag tycker det är lite sorgligt.
Min lägenhet står ganska tom nu. Det är bara jag här. Och sen på dagarna kommer inte jag få träffa de här kollegorna längre. Och det var väldigt fint att folk höll jättefina tal till mig. Men jag känner mig ganska ledsen över att jag inte har typ några människor som jag träffar i vardagen. Han är skitsnygg, jättetrevlig, jättedriven och desperat. Så jag måste fylla mina dagar med något annat, typ träning. Jag känner mig lite förkyld i halsen, så jag hoppas inget bryter ut. Kanske ångrar lite att jag bokat in 2 timmars spinning nu på eftermiddagen här. Här är Paula, instruktör. Men jag känner mig jättevarm och glad. Jag tror att endorfinerna har kickat in redan nu. Jag tror på det här. Det kommer bli bra. Det kommer bli bra. Om jag ska vara ärlig, det var inte så jobbigt som jag trodde. Jag tror att jag klarar 4 timmar av det här. Liksom. Så vad gör jag för att förkylningen inte ska bryta ut? Jo, jag dricker väldigt mycket te, mycket vatten och äter ordentligt, vilar, ser till att inte slösa för mycket energi. Gärna med teet ska det vara honung och ingefära för halsens skull. Okej, jag har haft feber nästan hela natten och jag tror att den här förkylningen är en verklighet. Det är 6 dagar kvar till Vasatrampet. Jag tror inte att jag kommer att anmäla mig. Det känns som det är lönlöst. Ja, jag vet inte, jag måste typ prata med någon. God morgon. Så jag tänker att jag ringer min kompis Nima. Vem gör du det här för? Det är för min skull. Ja, exakt. Mår du bra av det? Tror du att du mår bra av att göra det? Absolut. Ta på dig gymkläderna. Och sen känn efter. Vill jag spinna, alltså hälsomässigt, inte vill jag spinna energimässigt. Känns det inte som att du mäktar med det? Gör det inte. Men gå dit och ta på dig gymkläderna och sen gå därifrån. Chalas, det var bra idé. Bra tips. Yeah, absolutely. Okej, jag har bestämt mig för att jag ska klara det här. Jag har bokat in ett 90 minuters pass nu ikväll och det räknar jag som 2 pass. Så wish me luck and cue the music. Och halvvägs in i den här träningsprocessen så vill jag bara tacka dig som tittar och uppmuntra dig att skriva någonting i kommentarsfältet om hur man kan göra för att bearbeta sorg och vilka tips som finns för att gå vidare. Och klicka gärna på subscribe-knappen där nere, prenumerera och gilla videon om du tycker att den är bra. Jag har haft problem med att jag får kramp i antingen högra låret eller vaderna. Och det har jag inte fått nu i alla fall. Jag vaknade upp i morse med panik. Alltså, jag kan inte signa upp mig på Vasatrampet och när jag uppdaterar appen så händer inget. Jag ser inga pass. Så jag skriver till supporten och de lyckas resetta mitt konto och anmäla mig till Vasaloppstrampet. Så allt funkar okej nu, förutom att de stavade fel på mitt namn, men annars var det lugnt. Klockan är 5 och jag har precis vaknat. Vasaloppstrampet består av 4 spinningpass. Hej, god morgon, god morgon. Och vi får 5 minuters paus för att äta en banan, dricka vatten, dricka kaffe, blåbärssoppa, gå på toa och sen kör vi igen liksom. Okej, det där var första passet. Jag känner mig stark och jag känner mig glad.
Min strategi är att inte maxa liksom, hela tiden utan verkligen så bara ta det lugnt så att jag klarar 4 timmar totalt. Nu ska jag käka min banan. Okej, det där var andra passet och just nu känner jag så här, jag gör aldrig om det här. Jag fick kramp. Men mitt i passet så får jag kramp och det drar jättemycket och gör jätteont i låret. Så jag måste gå av cykeln och bara stretcha. Instruktören säger att om man ska fortsätta köra så är det bara att sätta sig på cykeln men använda lätt motstånd resten av tiden. Och det var det jag gjorde. Okej, så här efter tredje passet så vet jag inte. Jag fick kramp. Jag berättade för några att jag hade kramp i benen. Och så var det en kvinna som gav mig tuggtabletter med zink och magnesium som funkar jättebra mot kramp. Så det var jättesnällt. Vi får se om jag klarar sista timmen. Bra jobbat. Jag klarade det. Och jag är jättetrött. Och jag ska bara stretcha och duscha och sen bara njuta av att jag klarat 4 timmars spinning. Jag är typ jättelycklig. Det var jättejobbigt, men jag är glad att jag gjorde det. Det här lyckoruset bara är kvar i kroppen hur länge som helst. Salam. Jag klarade det. Och jag tänkte så här, vet du, det här funkar. Liksom att träning gör att man inte känner sorg längre. Du är helt sorgfri nu. I början av den här videon så frågade jag mig själv, kan man träna bort sorgen? Och jag tror svaret är, kanske. För egentligen så är frågan felställd. Men det hände en sak också under ett av de här spinningpassen på Vasatrampet. En av instruktörerna spelade upp en låt som jag har ingen relation till sedan tidigare. Det är en schlagerlåt av Linda Bengtzing som heter Jag ljuger så bra. Och den handlar liksom om en kvinna som går igenom en breakup. Och sen så när jag hör den här låten så bara börjar jag gråta medan jag är på spinningcykeln liksom. Det var inte vad jag hade tänkt mig. För jag trodde att så här, by now I'm already done. Liksom. Jag känner inte sorg. Liksom. Det fanns kvar. Liksom. Och det triggades av den här låten, av alla låtar. Och det var en sak som min terapeut berättade för mig. Hon tyckte att det lät som att jag ser på sorg som någonting som man kan bli av med. Utan det är någonting som du har med dig. Ibland resten av ditt liv. Och man kan lära sig bearbeta det på olika sätt. Så det känns som att jag liksom gjort allt det här i onödan. Liksom. Börjat träna, röra på mig. Du hade kunnat komma till mig och sagt till dig, det kommer aldrig hända. Du måste ge dig själv tid. Ja, det är det. Det är bra. Du har trappat lite i alla fall. Det är ändå bra för kroppen. Kroppen måste fortsätta leva. Men det träning kan hjälpa dig med, det är att du mår bättre på kort sikt och att du kan komma vidare med livet. Bara så du inte känner att du måste lägga lock på dig själv. För att det är när du gör så mot dig själv som det blir så här. Du får inte vandra runt och vara en tandig. Och för att kunna göra det på ett bra sätt så gäller det att prata med människor. Att våga känna de här känslorna, sätta ord på dem och säga det till sina vänner, till familj och till andra som man har runt sig. Och bara våga vara öppen och sårbar. Du är ledsen? Okej, fine. Men då, alltså det första steget som du sa var att prata med de vänner som man har nära. Ja, jag tycker det. Jag tänker att jag får göra det då. Liksom. Och hoppas att det hjälper. Och sen bara låta det ta tid.
som du säger. Alltså, är man din vän, då förväntar man sig inte heller att du ska vara på topp hela tiden. Alltså, det går upp och ner. Och just nu är det en tuff period. Halloj! Hej! Hallå? Hallå? Tjena! Men sanningen är att köra 4 timmars spinning har gjort att jag tränar regelbundet. Och det gör att jag mår bättre i kroppen. Jag har mer energi, jag sover bättre och jag känner att jag blir gladare. Hur är det? Det är bra. Eller, det är okej. Hur blev det från bra till okej? Det var väldigt snabb. Nej. Och även om sorgen följer efter mig som en skugga som den har gjort de här senaste månaderna, så känner jag att den här skuggan blir bara ljusare och ljusare ju mer tid som går. Och så länge jag är ute och rör på mig, träffar folk, känner de här känslorna, berättar för folk om hur jag mår, så syns snart inte den här skuggan längre. Jag vill bara berätta för dig att jag mår inte så bra. Okej. Jag mår inte så bra. Du vet, jag har gått runt och gråtit och, liksom, och sen så varit glad och sen fram och tillbaka. Men det är okej att gråta och det är okej att vara glad. Det finns ingen regelbok för hur man ska sörja. Jag undrar om vi kan ses någon gång kanske? Ja, men gärna. Vi kanske kan träffas någon gång och hänga. Ja, absolut. Det är klart vi ska. Ska jag vara ärlig så skulle inte jag rekommendera någon att träna inför Vasatrampet på 2 veckor så som jag gjorde. Utan om du ska göra så här mycket spinning så gör det i den takt som känns bra för dig. Och detsamma gäller att bearbeta sorg. Gör det i den takt som känns bra för dig. Over and out.